Ja, den typiska entreprenören kanske kan beskrivas som en vit heterosexuell man med stort nätverk och tillgång till kapital också. Ja, och en bra dos självförtroende kan man nog lägga till också. Det har kommit en ny bok här, Förebilderna, kvinnorna som formar vår framtid. Den ser ut och den handlar om det här. Och grunden i det är egentligen att så oerhört få procent av det riskkapital som florerar både i Sverige och världen går till kvinnor. God morgon! God morgon! Var det en bra inledning? Ja, en jättebra inledning. Ja. Ja, vad beror risken på, bristen på kvinnliga entreprenörer på i förhållande till manliga entreprenörer? Alltså, det är en jättekomplex fråga. Vi tror ju att det är alldeles för få förebilder i svensk media. Den typen av entreprenörer som vi ofta liksom läser om och idoliserar är män, ofta vita. Så vi vill ju visa med vår bok att det finns andra typer av entreprenörer. Och samtidigt så finns det ju också, som ni också beskriver och som ni nämnde här, strukturella problem som gör att det kanske inte blir så lätt även när väl kvinnor bestämmer sig för att bli entreprenörer. Hur ser tillgången till riskkapital ut egentligen? Men det finns en del riskkapital, men vi ser väldigt mycket färre kvinnor i vårt dealflöde i riktning på flöde av affärer. Och det gör att väldigt mycket mindre av riskkapitalet går till kvinnor. Mm. Hur mycket mindre? Alltså det är 2% som går bara till liksom female founded teams, alltså grundare där alla är kvinnor. 90%, det är på internationell nivå? Det är på Europanivå. Europanivå. Mm. 90% går till grundare där alla är män. Det är alltså 90%. Enorm det är skillnad. Väldigt mycket. Ja. Men sen får man inte glömma bort att riskkapital är liksom en del av kapitalet vi pratar om. Och det är ett ganska exklusivt kapital som passar till vissa typer av bolag. Det finns ju andra typer av kapital. Lån, innovationslån, eget sparat kapital. Mm. Är kvinnor mer verksamma i den typen av branscher? Som finansieras på det sättet. Kvinnor, precis som Sjana säger, så är riskkapital väldigt exklusivt kapital. Och kvinnor har en tendens till att starta bolag i lokala och väldigt mindre skalbara typer av bolag. Jag beskriv den typiskt kvinnliga då entreprenören i Sverige idag. Vad är det för bolag man startar, vad pysslar man med och hur expanderar man och så vidare? Men mycket av de bolag som kvinnor startar är inom vård och vård och omsorg. Och väldigt många är också enmansbolag. Och precis som vi sa, lokala och bolag som inte är lika skalbara som de typer av bolag som vi letar efter inom venture capital. Men sen så vill jag bara säga att det är därför vi har skrivit vår bok också. För att det finns ju kvinnor i alla olika branscher som startar jätteskalbara bolag, som vill bygga nästa Spotify eller som har enmansbolag. Det vill visa på att det finns en bredd. Ja, ni har ju massor med bra förebilder. Det är ju poängen med den här boken, så vitt jag förstår. Men vad är då gemensamt? Finns det någon sån nämnare för de här personerna? Ja, det är precis det gör det faktiskt. Mm. Men det som är gemensamt för dem är att de alla har liksom en passion för det de gör. De har ett driv. De är övertygade om sin kapacitet. Men jag tror att det som också är slutsatsen med boken är att de skiljer sig inte från andra entreprenörer. Det är liksom samma egenskaper. Mm. Men vi vill ju påstå att allmänheten tycker att kvinnor inte riktigt har vad som krävs för att starta bolag, vilket ju är helt felaktigt. Och det vi kan lägga till är att nätverk är väldigt viktigt och även så här risktagandet. Det ser vi att alla de här kvinnorna i vår bok har gemensamt. Men det goda självförtroendet är inte oviktigt då? Nej. Det är avgörande. Mm. Ja, hur påverkar våra traditionella könsroller entreprenörskapet? Jo, men vi uppfostras ju på olika sätt. Vi skriver om det också i vår bok. Och sen, precis som Tatiana nämnde, så visar forskningen att män har ett större självförtroende än vad kvinnor har. Och det har ju absolut säkert med vår uppfostran och vår miljö som vi växer upp i att göra. Det är ju en införsäljningsögonblick när man pitchar sin idé för att man vill ha. Då får man inte börja vara klok. Nej, alltså, och leverera invändningarna omedelbart. Vi jobbar ju båda som investerare, så vi lyssnar ju liksom på pitcher hela tiden. Det är typ som Draknästet, fast vi är schyssta. Och då måste man ju vara, liksom, man måste verkligen kunna kommunicera sin vision, man måste vara liksom engagerande. Och ofta så har ju män lite lättare för det av någon anledning. Mm. Men det ligger ju också mycket hos oss som mottagare, om man tittar på riskkapitalsidan, att vi också vet vem vi pratar med och att de här problematiken finns. Men alltså, på vilka nivå, var börjar man den här förändringen då någonstans? Jag antar att det är på flera olika ställen samtidigt. Mm.
Nej, men vi tror att man behöver se till att fler kvinnor startar bolag. I Sverige sedan 2013 så har vi haft en nedåtgående trend med nystartade bolag, och det drivs på att kvinnor startar färre och färre bolag. Mm. Nu börjar vi se en återhämtning, men där behöver vi se fler kvinnor helt enkelt starta bolag. Det är en ganska enkel sanning. Ni får citera resten av historien om ni vill, men startar man inga bolag så blir det inga bolag. Nej. Men vi måste också tillägga att det är väldigt sant. Ja. Men en väldigt viktig annan sak är ju faktiskt att för att starta bolag så måste man identifiera sig med. Man kan liksom inte bli det man inte identifierar sig med eller det man inte vet finns. Mm. Så det är för vi skrivit boken också, just för att visa då exempelvis. Och här har ni tre förebilder som ni lyfter. Kan ni beskriva dem? Ja, andra som jag vet att har varit här flera gånger sen känner henne. Hon är en fantastisk förebild, väldigt ung, har skapat Börshajen som är en typ av separatistisk plattform. Hon når ut till oerhört många olika människor och hon har verkligen tagit sig från det hon själv säger då är ingenting till det hon är idag. Self-made. Mm. Och så Stina Ehrensvärd som är grundare av Yubico, som ju är ett miljardbolag och ett techbolag. Och sen så har vi Emma Wiklund som har startat MAS, och hon hade ju liksom sitt varumärke innan hon startade bolaget. Men det är ju också en risk, för då tar man ju liksom ett reputation risk så att säga, i att man liksom lanserar produkter i ens eget namn. Och Stina har rest väldigt mycket riskkapital, medan andra och Emma har ju inte rest någonting. Inga pengar överhuvudtaget. Det som jag gillar också med den här, förutom att det är förebild, är att den är väldigt konkret. Så att säga. Vad är första steget om man sitter där med den här idén som man känner kommer förändra världen? Nej, men det första steget är att våga ta klivet. Ja, precis. Det är ju det första steget. Liksom att man måste känna att man vågar ta klivet. Men det tipset som alla entreprenörer har gett, det är ju att du kan spara några månadslöner, om du kan. 3-6 månadslöner. Eller att du går ner i arbetstid och börjar liksom förnyla på din idé medan du jobbar mindre. Eller vissa har ju till och med startat bolag under sin föräldraledighet. Nu är inte det alltid möjligt, men det kan man göra. Sen kan vi tillägga att det, i stort sett alla kvinnor som har haft familj och barn har sagt att det har varit väldigt viktigt för deras framgång är en jämställd relation. Så skaffa sig en jämställd partner är väldigt viktigt. Ja. Och hur man gör det återkommer till. Lättare sagt än gjort. Serie på 10 delar. Ja, kul. Tack för att ni kom. Så här ser boken ut, alltså förebilderna. Kvinnor. Kvinnorna som formar vår framtid. Tack. Tack. Ja,